Hej, jag heter Paul och jag jobbar som avdelningsledare på projektmontage i BKK Nett. På vår avdelning så jobbar vi med de största linjerna i BKK, det vill säga över 22 kilovolt. Och vi jobbar ju mest med vedlikehåll och reparationer av existerande linjer. Men vi önskar också utfordringar i en nybygg av dessa linjerna. Därför önskar vi oss en initiativrik person som likar att jobba med maskineri och som trivs med att jobba med fysiska arbete utendörs. Hej, mitt namn är Sigbjørn. Jag arbetar som montörförman i BKK Nett. Det innebär drift och vedlikehåll och lite nybygging på de största kraftlinjerna till BKK från 45 till 420 kilovolt. Förr jobbade jag som maskinreparatör i en textilfabrik. Efter det tog jag 2 år på elektro och 2 år läretid för jag sökte jobb i BKK. Det som är speciellt med min jobb är att jag arbetar mycket ute i naturen hela året. Jag har mycket fysiska utmaningar med långa fjällturer och klättring i höga master och på linje. I BKK får du möjlighet att arbeta på många olika platser både internt och externt. Med ansvar för viktiga linjer, utfordrande klättring och stora krafter. Detta var lite om mig och min stilling. Hoppas det verkar intressant. Om du vill veta mer kan du gå in på våra nettsidor eller ta kontakt med Paul.